Hej och välkomna till klippet. Idag ska vi göra ordning interiören på Mercan. Vi ska tvätta, dammsuga, fixa till så att den här blir fräsch och fin. Är du ny på kanalen, prenumerera här nere och följ gärna på Instagram också. Jag blir jätteglad också om ni kommenterar vad ni tycker här nere om klippet. Och om ni har något tips på interiörer, hur man gör i ordning. Och släng gärna in en gilla-knapp när ni ändå är där och trycker. Så vi rullar klippet och så ser vi hur enkelt det här faktiskt är. Jag ska bara säga en sak också innan vi börjar. Mercan, BMW och Audi, Lamborghini, alla möjliga märken runt 2006, 2005, 2007. De hade lite konstiga materialval på vissa ställen. Och jag ska visa några som man behöver passa sig för så att man inte förstör någonting. Och ett exempel på Mercan är här. Det här materialet som är runt knapparna här, det måste man vara superförsiktig med medel. Som ni ser så slits det här bort ganska lätt. Går man på här nu med en stark alkalisk eller en stark interior clean, då blir den här mjuk och så försvinner den. Så här bör man vara väldigt försiktig. Ja, det är bara lite att tänka på det. Försök att inte dränka typ stereo och sånt i massa medel, utan var lite försiktig när ni sprayar på. Vi börjar självklart med att titta på hur bilen ser ut före, och så här är då Mercedesen nu. Som ni ser så är det fingeravtryck på rutor, och det är vanlig lera och jord och damm och smuts. Så att det här är inget konstigt, och nu ska jag visa hur jag gör för att fixa det här. Jag brukar alltid börja med att ta ut golvmattorna först och försöker då få med grus ut. Det går även att dammsuga dem innan man tar ut dem om man är rädd för att spilla ut massa grus i bilen. Sen brukar jag applicera ett medel, och i det här fallet så använder jag alkalisk avfettning som är väldigt utspädd. Men det går även bra med en interior clean om man har det. Sen går jag på med en borste för att lyfta upp smutsen, och då använder jag en interior brush på själva tygmattan och en wheel brush på själva gummimattan. När vi känner oss klara så går vi på med en högtryckstvätt och blåser ur all smuts ordentligt. Och här kan man få gå på flera gånger för att få ur allting. Samma process gör vi på gummimattan, och vi är extra noga där vid förarsidan där det finns en liten textilparti. När jag är klar med avspolning så brukar jag hänga gummimattorna på tork. Men tygmattorna brukar alltid vara någon fläck som man behöver jobba lite extra med, och då gör jag det. Och sen så går jag på med en våtdammsugare för att suga upp all fukt. Annars tar de här väldigt lång tid på sig att torka. Har man ingen våtdammsugare så går det ju att använda en byggdammsugare eller bara hänga ut dem i solen. Det går lite fortare, och man får ur lite mer smuts om man använder en riktig textiltvätt. När jag är klar med dammsugningen så brukar jag lägga på något som heter Fabricard, och det är ett textilimpregneringsmedel som gör att det blir en vattenavvisande yta så att smuts inte fastnar lika lätt. Gummimattorna, de viker ihop och lägger undan, för de använder jag inte bilen, för jag tycker textil höjer kvaliteten på känslan. Nästa steg blir en vanlig dammsugning, och här är jag noga att jag kommer åt i alla skarvar och vrår. Så ni ser här att jag försöker hålla isär sömmarna så att jag kommer åt all smuts som finns här. Ni ser även att jag håller en borste i handen, och den är jättebra för att borsta upp smuts. Framförallt i trånga utrymmen som runt knappar och även i ventilation. Då får man med sig den smutsen in i dammsugaren direkt. Det finns lite olika typer av borstar. Jag rekommenderar att man använder någon som inte är för hård. För man kan repa känsliga ytor som pianolack och även aluminium, som här i vissa fall. Jag testade även att lägga en polermaskin i sätet och även på golvet för att vibrera upp eventuella sandkorn och annat lösmuts. Det fungerar faktiskt,
Det är kanske inget jag kommer använda ofta, men för er som undrar så funkar det faktiskt ganska bra. Nästa steg blir att gå på med en interior clean och då applicerar vi den på ytan och sen så borstar vi upp smutsen igen och sen så torkar vi bort den med en nickelfiberduk för att få en ren och matt yta. Här ser ni att jag använder en annan typ av borste som är lite finare som inte gör någon skada på paneler och känsliga ytor helt enkelt. För att undvika overspray så sprayar vi i duken eller i borsten i de flesta fallen. Är det så att det är smuts som sitter fast så kan det vara så att man behöver låta medlen ligga på en stund och sen så försöker man att göra det igen. Och ibland behöver man upprepa processen flera gånger för att få ett bra resultat. Det kan även vara så att borsten är lite för mjuk i vissa fall och då kan man ta en styvare borste och borsta som i det här fallet armstödet. Händer ingenting när jag borstar med den sminkborsten, men den här interior cleanern ser ni löser upp riktigt grisig smuts som låg i armstödet. Men jag säger det igen, jag vill inte att någon går på med en för hård borste på känsliga ytor för då kommer man lämna repor. Så var försiktiga och använd rätt borste till rätt ställen. Sen när vi kommer till ratten så ser ni här att den är alldeles glansig och fin och det ska den självklart inte vara. Så vi går på med en lite hårdare borste och försöker att lösa upp smutsen så ska ni få se hur matt och fin den ska vara. Det är viktigt att vi försöker få med alla delar och inte glömma några detaljer för det är helhetsintrycket som gör skillnaden. Så vi tar även pedaler och allting och gör så gott vi kan. Sen brukar jag gå över och köra textilstolarna om jag har det och i det här fallet då så går jag på med en interior clean och sen så går jag en borste för att lösa upp smutsen och sen så dammsuger jag med min textiltvätt. Har man ingen textiltvätt så går det fint med en vanlig byggdammsugare. Det går även med mikrofiberdukar om man inte har det. Men sätt då in en avfuktare eller en värmefläkt för att få bort fukten sen. Att köra textiltvätt på sina säten, det borde alla göra en gång per år. Så jag hyr en maskin och kör över era säten lite då och då för de blir rätt grisiga. För kolla här på det här vattnet hur det ser ut i bara Mercans framstolar. En annan grej som man bör göra ofta är att tvätta sina fönster. Det finns inget sämre än att ha en riktigt fin bil men ha fingeravtryck på fönsterrutorna. Här kör jag en interior clean som är alkoholbaserad som man kan använda på alla ytor, även på fönstren. Jag använder alltid två mikrofiberdukar, en för att torka bort all smuts och sen så kör jag en glasduk för att torka bort eventuella ränder eller sånt som jag har missat. Och självklart brukar jag dra ner rutan lite grann för att kunna komma åt på toppen av rutan så att jag glömmer inte det. Smutsiga rutor kan vara det som drar ner helhetsintrycket mest. Det är som att gå till ett hotellrum och så har man smutsiga kranar vid handfatet. Det förstör intrycket direkt även om allt annat är rent. Så det här gäller att lägga lite fokus så man får helt rena rutor även i alla kanter och allting så att man är väldigt noga. Här ser ni att jag dränker hela rutan i interior clean och nu är det så att jag brukar spraya i duken men i det här fallet så sprayar jag rakt på rutan och det är för att jag tar dörren samtidigt här när jag går ner över och tvättar den på samma gång.
Efter det här steget så brukar jag anse mig själv som färdig med bilen. Men i det här fallet så hade jag en sån extremt repig stereo-display så att den här måste vi göra någonting åt. Och då tar vi fram våran mini-poleringsmaskin och så provar vi att polera. Det funkar ju asbra. Eftersom displayen är gjord av plast så försöker jag vara lite försiktig med tryck och även inte för hög hastighet för att undvika att det ska bildas för mycket värme, för det kan ge permanenta skador. Eftersom displayen blev så bra så försökte jag att polera även det här aluminium och det gick faktiskt ganska bra, men jag körde emot ganska mycket på kanten så att jag förstörde min trissa, som ni ser att det flyger lite skum överallt här. Men poleringen funkade faktiskt ganska bra och det blev stor skillnad på även den här ytan. Ett problem när man börjar polera interiören är att man kan inte sluta, så man polerar allt som finns och man tycker att det är roligt, så att ja, jag polerade av lite valda delar som jag tyckte såg lite anskrämmande ut. När man har tagit sig igenom alla de här stegen så har mattorna hunnit torka om de har legat i solen och då kan man lägga in dem. Och sen så nu är det ett bra läge att se över om det är några detaljer kvar som man har missat. Så fixar man till det. Nu kan man även passa på att lägga på en sån här plastenhancer om det är något som man vill ha för att få vinyl och sånt lite mörkare. Och så här blev resultatet idag. Tack för att du tittade. Hoppas att klippet var till nytta för dig och att du fick ut någon info. Jag säger det igen, alla produkterna är länkade här nere så bara ni klickar. Och jag blir jätteglad om ni slänger in en gilla-knapp och även en kommentar eller två. Så tills nästa video så ha det gött.